Där är mina egna hjälmar som oj, jag tar med. Han går så fort och så null utkik. Ja, det är sant. I början är jag supernervös och gör allting. Övergör allting alltid. Mm. För att sätta en säkring så sätter du ofta tre bara för att du tror inte den sitter kvar. Ja. Och sen... Allt känns bra. Ja, det. Super. Mm. Planen är att du ska få så här säkrade. Hej! Ja. Gratulerar! Ja, det är en ja, det var enklare mot att komma såna nya djur. Hej, hej. Hej. Är fint ut. Ja, det var det. Ja. Och en potle med kodde, jag har fått en motor. Vi är väldigt heldiga. Super. Okej, okay, spänn bara sätta så att den känner okej. Okay. Ja. Kina kanske kan komma här och äta sjukhus. Om ni andra kommer sätta. Sätt oss ner här. Här. Ja, sätt dig där. Man ska gå ner på baken. Jag blir sittande där i några minuter. Ja. Jag väntar på... Ja, alla sitter. Sitt. Hej ja. Hej ja. Där kommer vi förbi vi. Ja. Lite bra. Lite mörkare en stund. Det blir bra. Var det en fin tur? Det var det. Ja. Absolut. Supert. Supert, tusen takk. Hallo. Oh. Veldig bra.